Med dricks till sprit igen i ett nytt program. Älskar snusk, daglig runk och hallå Western. Jocke köper saker fast han inte har råd, och han styr och super ner sig så han inte kan stå. Nu tar det hus i helvete för Gustav är arg, och han skriker hela tiden, är så trött på hans larm. Han älskar kalla pilsner, ser ingenting positivt. Han skriker och han gapar och är alltid aggressiv. Martin som betalar, han har svårt att säga nej. Han är snäll och fräscha kläder, folk vill vara som dig. När han blir bjuden får han punga ändå. Spara pengar i en bössa, den är tom, kan ej förstå. Det här är Jocke Boy och hans vänner show. Det är Martin som betalar nästan varje gång. Det här är Jocke Boy och hans vänner show. Nu tar det hus i helvete för Gustav är ju igång. Vi alla älskar Jocke Boy, kungen i vårat land. Dela med dig för alla hjärtan som vi vann. Vi alla älskar Jocke Boy och hans vänner show. Gustav Martin Jocke Boy, let's go. Ja, den kan stabilisera sig. Lita på mig och läkaren. Bär på en massa grejer så kommer ryggen bli bättre. Här går han. Alltså, Jonna det blåsta ludret, hon tror ju... Alltså, Jocke, det går inte. Du är för kort. Ta bilbarnstolen. Men jag tänker inte sitta på bilbarnstolen. Jo, du ser ut som en dvärg. Nu är det ju så att det har hänt en liten incident i hemma hos Jonna. En slang har sprungit läck på hembränningsapparaten, så det tog ju en liten... eldsvåda i köket där. Hallå Martin! Han kommer att öppna. Hallå Westland! Idag när jag satt och jobbade så ringde det på dörren. Och då kom Jocke med Jonna. Martin! Kör inte luren på dig Dracula. Ligger du och sover nu igen? Ja, jag är ledig. Hej. Ja, så lite för. Du har kört ihop sig nu igen. Jag är ju begåvad med Guds kärlek, så jag kan ju lura det lilla blonda ludret. Så sa jag att det var en katt som hade tändit eld. Ja, vad är det som hänt nu då? Du har kört ihop sig lite och vi måste bo här några dagar. Är du hemlös igen? Vadå hemlös? Ah, jag har ju ett slott. Ja, slottet. Ja. Ja, vad är det som hänt då? Alltså det var helt sjukt, en katt kom in med en tändsticka och tände eld och Jocke räddade den och ringde brandkåren. Djurens vän. Dumma kissen missen, inte tända eld med tändsticka. Fy, inte leka med elden. Ja, men på ett villkor får ni bo här, några dagar, om du inte dricker någon sprit. Men Jocke är ju nykterist. Jag är för fan nykterist. Ah, han är nykterist. Och så kommer han med ett jävla löjligt villkor att jag inte får dricka en droppe, för då får jag bo ute. Och jag har inget val än att gå med på det här med att jag har ett slott egentligen. Martin fattar inte att jag behöver alkoholen, för när inte jag har druckit alkohol så ser det ut så här typ. Det här är jag utan alkohol. Det här är inte så kul. Ja, kom jag in spelar då. För fan tennis och är läkare, jag vet väl vad alkohol gör mot kroppen. Ja, in med bara jag orkar. Ja. Nej, det var fan det värsta jag hört när Jocke du lurat i Jonna att han är nykterist. Det är som att säga att Whitney Houston skulle vara drogfri typ en månad. Stång vart nu i sig. Alltså jag får inte ens sitta och äta frukost i fredag. Han sitter ju praktiskt taget med fingrarna i Jonna. Sitter och pussar varandra hela tiden. Skitjobbigt alltså. God morgon. Tja. Har du sovit gott eller? Mm. Kan du sluta eller? Jocke, va? Sluta. Vad har du emot kärleken nu? Jag har inte emot någonting med kärleken, men du har ju då. Det är nog bra så. Mm. Ja, vad du sa om kärlek förra gången så också, du. Kämpa om han vill låna eller? Kan du skärpa dig eller? Jag sitter och äter. Va? Kan du skärpa dig? Har du hört vad Jocke har sagt om kärlek eller? Att han alltid har letat efter kärleken. Letat efter rätta? Jocke, du har sagt att du aldrig ska ha ett förhållande att du tror på kärlek i 5 jävla öre. Har du sagt det? Aj! De här lögnerna Jocke håller på med till Jonna, det börjar ju gå överstyr alltså. Ena veckan är en James Bond och sen helt plötsligt så är han
statsminister. Men jag måste hålla med honom, för han slog till med blåmärken i hela kroppen. Det är skitont. Ja, då har han ändrat sig. Då har han ändrat sig i så fall. Ja, det har alltid varit så. Jocke har alltid lite desperat. Mm. Han är lite glömsk, den här pojken. Mm, jag vill ha. Kan ni skaffa ett eget rum? Kan ni tänka på hotell eller något eller? Så börjar Martin klaga, man får inte fingerpulla vid köksbordet. Det är ingenting att göra förutom att knulla när man inte får dricka. Men Jonna är ju så jävla trång, så jag har fått köpa så jävla mycket glidmedel. Vet du, jag får ju knappt in lillfringet i henne. Det är som att trycka upp din jävla grisprutt, vet du. Ja, nu kan vi inte gå bio ikväll? Nu gör Batman och premiär. Du känner ju honom mycket. Ja. Känner honom, han finns ju fan inte på riktigt. Martin har ingen aning om jag känner Batman. Han har ingen aning om vilka jag umgås med förr. Jag har för fan gjort lumpen med Batman. Och jag kan säga att han var sängvätare och glodde för mycket i duschen. Men han var en jävel på att slåss, var han. Bra händer av han. Det kommer inte att ta ifrån han. Tror de inte själva så kan du fan söka på Facebook. Han heter för fan Batman Eriksson och bor i Tumba. Batman är cool, han kan sköta nät. Batman! Jo, Jocke opererade honom en gång. När han var skadad. Ja, han finns inte på riktigt. Du är inte läkare heller. Vad gör du? Sitt rakt på stolen om du ska äta frukost. Du skrämmer ju henne när du håller på sådär. Ja, men du sitter ju och ljuger. Jag har för fan aldrig ljugit. Nej, för fan, han kastar ner mig för bordet alltså. Jag satt och åt frukost och gjorde blåmärken över hela ryggen. Jag har knappt kunnat sova på 3 dagar. Men. Ja, igår så skulle jag kolla på film med Jonna och Jocke. Men det gick ju lagom bra. Gör ni? Kan vi sluta? Jag ser film. Kan vi kolla? Jag håller för fan på att göra barn. Det är viktigare än din film. Göra barn? Mm. En dumma jävla slina vill ju inte knulla från början knappt. Så jag sa att vi skulle skaffa barn. Så där gillar hon. Så nu knullar hon ju värre än Gina Jameson istället. Jocke vill ju ligga med mig 4 gånger per dag. Och nu vet jag ju varför. Han vill göra mig gravid. Och det är ugulligt. Barn är det bästa jag vet. Och kassler. En salt kasslerbit med potatis. Mums! Jonna, lite fokus tack! Oj, förlåt. Jag tänkte på kassler. Som att du skulle bli pappa då. Med sopgubbe-material. Ja, det är han i Backslicker som är mördaren. För han kommer knivmörda när de går iväg sen. Jag har ju en klassiker med Martin. När halva filmen har gått så har han ändå slösat bort en timme, så berättar jag alltid i slutet att han aldrig lär sig det där liksom. Tack så jävla mycket! Jättekul att ha med. Han hade ihop med sin fru för att liksom mörda hennes vänner och det. Jag drar fan hem till någon kompis nu. Mm. Fan att Jocke alltid ska spoila slutet på alla filmer. Jag får ju sitta och tanka ner typ filmer från 60-talet som inte han har sett, bara för att ha något att kolla på. Det värsta var när jag skulle kolla på en drakfilm, den där draktämmen, vet du. Den tog jag bort direkt. För fast jag inte ens fick se den drakfilmen så var man ändå tvungen att berätta slutet. Att draken typ fick ett barn och att draken plockar. Jag har ju börjat gömma sprit nu för den där jävla kameleonten är ju efter mig hela tiden nu alltså. Så jag beslutade mig för att hitta ett riktigt bra gömställe för min sprit. Så jag kommer upp där på morgonen och ska ta min dagliga dos och... Ja, det smakar ju inte som jag trodde. Sluta. Tack för att du hjälpte till med disken. Ja, men doktorn har sagt att jag har slutat att dricka alkohol, så måste jag fylla på med någon annan vätska och då måste jag dricka läsk hela tiden. Jo, jag märker det. Bara så du vet så hittar jag din sprit i gömma och byter ut med vanlig ketchup igen. Och kan gå på mig det! Det är fan att Martin ska förstöra. Jag förstår inte vad det är för jävla grej alltså. Att han ska vara där med sin jävla hundnos och sniffa upp varenda jävla droppen man gömmer. För fan ska han ta död på mig? Jag är för fan tomatallergiker. Jag får kli över hela jävla kroppen. Svullnar upp som en jävla jordgubbe i ansiktet. Fan! Första gården du håller på. Vad är min sprit? Jag är inte dum. Men jag spritar att jag aldrig får tillbaks. Hur går det? Tror han att han ska gömma min alkohol, då går jag på värre. Så jag ringde en kille så jag vet att jag har en bra jävla sågar för att dra upp taket, man.
så fick jag en chock. Hallå? Hallå, Martin. Vad fan är det här? Vad har du gjort? Va? Vad har du gjort? Det är ju för fan vatten. Min jävla mossa. Det är ju för fan vattenskada. Vad har du vattenskada? Ja, det är ju regnat. Vad har du gjort? Jag har inte gjort någonting. De har kommit och sågat upp att jag har fått vattenskada. Jag är glad att jag var hemma och tar hand om det här. Du har haft en skitjobb idag på jobbet. Det här klarar inte jag. Jag går iväg en timme, men jag kommer tillbaka och har fixat det här. Hur du ringer och snickar. Det är inte mitt fel att det regnar in, Martin. Vadå regnar in? Det är ju för fan grannar som bor ovanför. Ja, det har regnat igenom dem. Det är inte mitt fel att det här huset är felbyggt. Du ringer och snickar. Jag tänker inte betala det. Det är inte mitt fel. Nej, jag drar nu. Jag kommer tillbaka sen. Då ska du fixa det här. Du har upplevt fenomenet med en dålig arkitekt helt enkelt. Hade de ritat huset som det var från början och sluppit att det regnade in? För fan såg jag sönder någons tak. Du Jocke förresten så... Va? Vad gör du? Ja, det har börjat läcka igen. Läcka igen? Ja. Oh, jävlar, du ser! Det är inte dåligt med vatten här uppe. Jag säger det. Det är dåligt. Det ja, det är en läcka. Det luktar för fan sprit. Ja. Det kan gå ner! Ja, men det gå ner! Så... Sågar du hål i mitt jävla tak för att gömma sprit eller? Det är förmodligen någon som har bott där innan som har lagt upp det där. Du har en timme på att fixa det här. Sen slänger jag ut det på riktigt och aldrig mer ser igen dem. Vad händer med att du har saknat mig? Jag tror att du hade förändrat dig. Ja, men titta på det här då. Du är sjuk. Kan du titta en gång till bara? Titta en gång till. Hade han låtit mig dricka så har han sluppit och betala en taxi till akuten, betala läkarkostnader där och mediciner och min mat, taxi tillbaka och mat igen. Det var till jävla kostnad för honom. Fan, tror du att jag bor i ett jävla slott som är stilla på Greveholm och man kan öppna bokhyllor och falluckor och... Snart om man går ut och köker sig en till macka så ramlar de ner 300 meter i ett jävla avlopp. Nej, det börjar bli riktigt jobbigt utan alkohol. Börjar och jag känner att jag måste göra någonting hela tiden. Move, move, röra, röra. Och jag vill vara med. Jag vill vara med när han gör grejer. Jag kan inte sitta still liksom. Jag fick inte ens sitta liksom i min egen musikstudio och göra musik där jag tycker är bäst om. Då kommer han att förstöra det också. Jag får inte en lugn stund längre, det är skitjobbigt. Vad fan gör du? Forever, I love you there. You are my love. You are my heart. Håller du på med? Kan jag också få med? Ja, men du vet att jag har en deadline på det här. Jag måste göra klart den. Ja, men vad fan får jag aldrig vara med och spela för? Vad fan ska jag göra när jag inte dricker alkohol? Ja, du kan väl gå ut och gå eller något eller? Gå ut och gå? Ja. Ska du sköra mina ben här? Är det något liksom jag är bra på så är det till mig fan att spela piano. Och folk jämför ändå. Om en fladdermus hade kunnat sjunga så hade det varit jag. Kan fan mina grejer. Fan, du ska vara fri av en jävla idiot. You know, not you. Men vad fan! Kan jag få vara med i början då så sjunger du resten? Kan du köra nu? Ja, vill du prova då? Ska vi göra något ihop någon gång? Jag ska inte, jag får inte dricka, jag får inte göra någonting. Prova då kan du se hur det låter då. Varsågod. You love you. You know I can. Wish I'm forever. Ska inte du vara med nu? Jag förstår ju mycket han vill vara med, men alltså... Att ha en låt med Jocke, det vore som att... Fredrik Reinfeldt skulle spela en julskiva liksom. Nej, du är inte så jävla kul på att göra. Nej, du är inte så jävla rolig du heller ska vi. Ja, du är ännu mindre rolig. Ja, du är inte så jävla kul. Jag går och äter istället. Vet du vad? Du är minst kul av alla. Kan du lägga av? Va? Kan du lägga av? Vet du hur det känns när du pratar med mina öron? Nej. Ska du ta med den där nu? Jag börjar bli trött på det alkoholförbudet nu. Jag känner hur jag börjar bli irriterad, förbannad, ilsken, arg, ilsken,
arg. Jävla kul att åka bil nykter alltså. Så... Men jag har ju sagt det, antingen så är du nykter. Men sluta prata så jävla mycket. Vad fan gör du? Ja, jag kastar ut kepsen för att du sitter och snackar om helt jävla meningslösa saker. Vad stänger du av bilen för? Det har inte jag gjort, den dog. Vadå dog? Ja, inte. Var har nycklarna? Ja, den åkte in där. Ja, men i hålet. Ja. Men ge mig nycklarna. Den åkte in i hålet. Det är inget kul, ge mig nycklarna. Nej. Ge mig nycklarna. Säg fågelfisk eller mitt emellan. Och mitt där när vi åker i den där varma, äckliga, jävla, illaluktande bilen. Och jag har ingen alkohol, det är varmt ute, jag är allmänt irriterad. Så händer det här. Sluta, du har inget på. Ge mig min namn. Vad i helvete? Alltså vad i helvete är det här? Vad i helvete gör Hannas pappa här? Och varför i helvete har han en latexkostym, en äcklig jävla pedofilhatt och... Han är helt sjuk. Vad gör han nu? Vad fan? Vad gör han? Jag är rädd för honom alltså. Kan du upp sån jävla disktrasa och ligga och åla sig mot bilen? Förstör mina torkablad också. Kan du gå ner därifrån? Kan du ta bort honom? Vi kör, vi kör. Ner med dig. Ända sen min dotter Hanna och Joakim gjorde slut så hade det inte gått en enda dag som jag inte har tänkt på honom. Joakim, han har ju börjat umgås väldigt mycket med den Martin och jag funderar ju, har de någonting tillsammans de två? Så att jag var ju tvungen att ta reda på det här så att jag är fullt efter dem så mycket det bara går. Stanley, nu får du skärpa dig. Jag avbryter synken där. Jag är ju erotisk. Blåskontroll kan jag få köra. Nej, är du dum i huvudet eller? Nu blåser den här. Det där är för fan inte ens en blåsgrej för helvete. Det är en jävla fuck jävla ficklampa, är du dum i huvudet eller? Nu blåser du den här. Är du dum i... Ja, åker du... Ja. Men är du dum i huvudet eller? Vad fan håller du på med? Så dra på något jävla larm och... Fan jävla gubbjävel, åker du på stryk? Och så blev det ju inte riktigt så, för jag har ju inte druckit någon alkohol och jag hade inte riktigt fokus på muskler och grejer så... Jag hade inte riktigt kontroll på fighten där. Vad kan du ta bort? Vad fan håller du på med? Men är du dum i hela jävla huvudet eller? Martin, kan du ta bort honom för helvete? Martin! Eftersom att Jocke har haft alkoholförbud så länge så han är helt uttorkad. Han kan inte få ner den här Stanley så att jag tog ett beslut. Men ta bort honom för mig! Är du helt dum i huvudet eller? Ja, du. Det kommer nu. Ja, du. Men sen kom den lilla stygga pojken Martin. Jag är ju svag för små pojkar. Fan! Upp med rutan då! Kan du gå bort? Upp med rutan då! Kom in! Ja, jag hade ju lovat Jocke en utflykt för det går inte att ha honom här. Man är ju så jävla arg hela tiden. Men innan vi skulle på utflykten så stack vi och käka lite. Och ingen god pizza du bjöd på. Fick jag med mig att äta och då tror jag fan att det ska vara oxfilé och grejer. Istället är det en trött, svettig jävla pizzajävel som någon ser ut och bakat med ansiktet. Kan väl du betala sig alltså? Var du tvungen att måla jävla naglacken med igår då? Det fick jävligt ut. Det är ju mensnagen. Mensnagen? Mm. Kan du säga till alla att du har fullat en tjej med mens?
Ja, det ser ut som en Halloween-tunna. Håll inte på att reta upp mig nu när jag är lite relativt lugn. Nej, så känner jag att jag blir arg där när jag sitter och äter igen och... Då tänkte jag, då imiterar jag hur en varg äter i alla fall så det händer någonting. Vet du en varg äter? Va? Vet du en varg äter? Skäm inte upp mig, det är folk. Kan du bete dig eller? Okej, lägg av. Nu ser jag. Så äter vargarna. Vad gör ni? Men sluta! Släpp! Säg loss! Loss! Nå säger jag stäm! Loss! Kan du bete dig för en människa för en gångs skull eller? Ja, men jag är ju där jämt. Det är kul. Min fina stan. Ja, men jag är ju människa typ hela tiden och kul att vara jämt. När ska jag börja dricka då? Ja, om 2-3 veckor kan du få köra lite helgdrickningar, men inga fester. 2-3 veckor? Ja. Vattna vargen. Han är törstig. Och sen skulle vargen ha vatten och där fick han ju kanske. Håll inte på skålen. Vad gör du? Jag är för fan allergisk mot vatten. Allergisk. Skärpt Jocke. Väl, lägg av. Jocke, du kommer ut med. Lägg av. Skärp dig. Nej, jag går nu. Han borde känna mig bättre än så och slänga vatten i ansiktet på en sjuk människa. Sparka på den som ligger. Det är inte bra, Martin Fält. Kan du fan dött på den där jävla restaurangen? Vad var ett under att jag överlevde? Vad håller du på med? Ser du för fan inte att jag ligger och skakar? Du sitter i stolen. Ja, men ser du inte att jag satt och skakade? Jag höll på att dö. Vad gjorde du? Ingenting. Så tror han verkligen på riktigt alltså, att jag ska gå på att han har epilepsianfall eller? Nu ligger jag. Du är verkligen ett barn, okay? Ja. Ja. Vad är det med dig? Inte bra alls! Ja! Rör mig inte! Du kan ju inte röra mig! Ja, men du, ser ju du får inte röra någon som har epilepsi. Men vad ska jag göra? Torka mig i din mun för jag kommer tugga fradga snart. Ja, är ja, du med? Ja, jag är med, ja. Gah! Gah! Jag blir fan på att torka ut totalt över allt innehåll som kommer ut ur mun. Alltså, med utflykt så tänkte jag att vi skulle åka och fiska i mina gamla hemtrakter. Och sagt och gjort så plockade jag med mig ett par spön och låda och sen drog dit. Jag tänker inte åka och fiska! Det är skittöntigt, det är ingen fest där! Hur jävla fartig är det här då? Vart är festen? Ja, det är fiske just nu. Så jävla kast på att fixa grejer alltså. Sluta, du har lovat en gång här. Ja, men vart är festen? Sluta kasta sten på mig, det är inget kul. Ja, men vart är festen? Det är fan ingen som dricker det här. Ställ oss på pir och fiska lite. Det är väl ingen som festar här? Nej, det är ingen jävla partyöra här. Precis som jag sa! Ingen alkohol, ingen fest, eller springer mongolida jävla snorungar. Och barnfamiljer och picknickkorgar. Åh! Ja, ta det lugnt på den där. Ja, men det jag kallar det här. Jag har gjort det här förut. Kan du ställa det där borta då? Jag håller på att köra rotationen. Kan du kasta iväg? Nej. Är du inne? Ja. Alltså du är ju livsfarlig med den där jäveln. Du får fan inte fick. Du får fan inte få något i det där jävla skitvattnet. Nej, men du kan väl... Du har kastat 3 kast varav. Ja, men det går ju fan inte få något. Han har inte koll på någonting alltså. Han visste knappt vad, vilken ände som man skulle hålla i och hur man kastade och... Nej, det var katastrof kanske. Jävla kul att fiska vanligt då. Hur annars fiskar du tänkt? Ja, men ska vi ta dansken? Dansken? Ja. Håll undan. Enarmad dansk och blind holländare alltså. Det finns absolut inga sådana kasttekniker. Och absolut inte afrikanskt superkast. Vadå leker? Det här är en fan kanadensisk teknik. Ja, så du tror att fiskarna ska hoppa upp och ta jiggar i munnen? Nej, men jag hugger ju dem. Det här är flygfisken. Jag tror den absolut sämsta fiskaren jag har sett faktiskt.
Alltså ska han lägga sig i min utrustning, i min teknik? Jag har fan fiskat sen innan jag var född. Jag är född i ett badkar. Jag känner till mina vatten. Det går ju för fan inte få något på det här jävla skitspöt. Vad gör du nu? Ja. Fiskar sen. Du tog du sönder spöt? Nej, det gjorde jag inte. Nej, vad hände nu då? Ja, det ska vara så här kanske. Bäff! Getingar överallt. Då har du kapat spöt i två delar. Nej. Kan du sätta ihop det då? Ja, men det går att köra så här också. Det är en S-läns teknik. Vad fan gjorde du nu? Ja, jag fiskar. Ja, ska du fiska upp dina spöt eller? Det är S-läns teknik. Alla är S-län gör så. Vad har du gjort med det? Oj, nej! Har du knäckt det? Nej. Mm, kul Luka. Det här spöt kostar 1000 spänn. Har knäckt det? Ja, oj, det här man tar av. Ja, men det går la för fan och limma. Var ute en gång ett par grabbar. Hade tält ett eget träspö. Och linan hade jag gjort ett hårstrå jag hade suttit och knutit ihop. Från rövhålet. Och på det så fångade jag en 7 meter lång gädda. Som vägde över 350 kilo. Linan brast. Då hoppade jag i efter gäddan. Simmade i fatt honom. Körde in handen i mun på honom. Och drar ut hjärtat. Sista gången hon ute spöt. Ja, men det är inte mitt fel att det är så jävla dålig kvalitet på dina spön. Ja, mitt håller ju. Ja, men du kör ju den här tråktekniken när du fiskar. Du menar vanligt fiskesätt. Ja, vi kunde inte vara kvar nu. Vi var tvungna att byta ställe för de runt omkring var ju livrädda för Jocke. Han stod där och vevade och kroppen var ju total obalans. Det där fiskedraget kunde hamna i vilken picknickkorg som helst. Jocke. Ja? Det är ingen leksak, det är ett vapen. Ja. Kan du sluta då? Ja, men jag var glad att jag lagat ditt jävla skitspö. Ja, jättetack med tejpen du hittade vid slussen. Jag var säker någon tyst. Kolla nu, se på det nu, kolla. Vad fan! Men hur fan har du virat in i min? Försiktigt, ja. Försiktigt. Men kan du skynda dig så jag kan fiska någon jävla gång? Vänta. Vad är för fan du som ville att vi skulle åka och fiska? Ja, men det är du som har virat ihop våra drag. Ja, men stå inte så jävla nära och stressa mig då. Vad är det för ömtåliga jävla grejer? Kan du tro att det är jävla spö har gjort en kartong för fan? Men ta loss det där då! Fan, vad är det? Jävla skitspö! Vad gör du? Nu åkte den där i. Ja, men jag fiskade upp den eller? Utan bete. Ja, men jag kunde inte veta att den inte satt fast. Jag kör bara en kortare variant. Jag kör en tysk variant. Då har man kortare metspö. Tysk? Ja, det är inget metspö. Nej, men tror du inte jag kan mina grejer? Han vet för fan inte vilka tekniker jag använder. Jag tog inte sönder spöt, utan det var en grej jag gjorde med flit för att köra ett tvådelat estniskt, heter det. Men fan! Vad håller du på med? Ja, men det funkar inte! Du blir så jävla arg eller? Herregud, kontrollerar du människa? Nu sitter du fast också! Går det bra? Nej, ja! Det går jävligt bra! Om du inte hade lagt dig i från första början! Jag förstår inte hur människa kan bli så arg av ett spritförbud alltså. Han är helt galen så jag är ju rädd för honom när han håller på så här. Jag funderar faktiskt på att upphäva det här spritförbudet för att det går inte. Alltså vad ska hända om en vecka till? Ska han gå runt och strypa folk då? Din jävel! Kul! Nu har jag inget bete alls. Åh! Nu ska du se på gravdragen. Va? Det funkar inte ett jävla skit här! Vad håller du på med? Ja men skit i din jävla låda du åker också i! Alla mina drag är där! Det är ditt jävla fel att jag är så här! Men sitt inte och gör det märkvärdigt med ditt jävla spö! Hannas pappa då? Hannas pappa? App, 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 app. Fiskevakt? App, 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 app. Det enda fiskespö ni ska fiska med är ju faktiskt mitt fiskespö. Du! En meter jävla till och sticker spöt genom kroppen på det. Vad gör fan gubbjäveln där ute? Fiskevakt! Han har för fan inget jobb. Det enda han har jobbat med sen han var liten när han var pedofil. Jag har gått i fäckning kan jag säga öppet här.
Och jag hade läget under kontroll. Du jobbar för fan inte här eller? Det gör jag väl. Det gör du för fan inte. Jo. Nej, det gör du ta mig fan inte. Jag är fiskevakt. Nej, du är ingen jävla fiskevakt. Jo. Nej, det är du ta mig fan inte. Det visst det. Lugna ner er. Men rör mig inte mitt jävla spö då. Och sen förstöra Martins fina jävla spö jag varit rädd om så in i helvete. Då åker du i sjön, gubbjävel. Låt mig fiska i fred. Ska du förstört spöt också? Ja, du kan ju för fan inte putta i honom. Ja, men vad fan skulle jag gjort? Jag förstörde ju spöt för mig. Ja, nu ska vi springa ifrån. Du ligger kvar. Vi springer ifrån. Vi ses igen, Jocke! Det här är Jocke Boy och hans vänner show. Det är Martin som betalar nästan varje gång. Det här är Jocke Boy och hans vänner show. Nu tar det hus i helvete för Gustav är ju igång. Let's go.